Det har varit lättare att bära över när man råkar. Det är ny. Ja, här är sjösättningen då i Loftahammar. Startat i alla fall, vi får se hur det går. Hur går det? Det är din tjej. Oj, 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 oj. Hela gänget samlat här, bävar för vad som ska hända. Den kommer att tåla detta vattnet, men än så länge så är vi i gott mod. Lite slagsida har vi, men starka damer här som tar i tur med det. Sakta händerna nu då. Jo, kallar. De flyter. Där ryds då. Bosse och Bengt på väg in här till kajplats för en liten provtur. Här är det sjösättning av en segelbåt också mitt uppe i alltihopa. Men ska vi snart få tillfälle att stiga ombord i båten här. Ja, det är det vanliga problemet med åror och var man ska sitta och lela. Göte står fortfarande på land och håller emot så inte båten ger sig av i förtid. Vi är fortfarande i Loftahammar, försökshit alltså. Och ja, snart alla kommit på plats och båten är på väg ut. Fortfarande testing. Ser snyggt ut, alla åror är med i alla fall.